Vänster 3 minus.
Tack. Igen här. Nu till höger 5. Till vänster 440. Vänster 5 plus över krön 150. Och för en 1 till höger 5. 300. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Till höger 5. Grön 150. Grön 150. Vänster 4 plus. Över krön mellan träd 200. Vänster 4 plus här 200. Vänster 5 förbi mål 60. Vänster 5.